Hur känns det att vara idol? Oh, jag är helt slut. Nej, det är... Nej, om vi ska... Nej. Man ser aldrig på sig själv som idol, va? Men det finns en stor del av publiken som gör det, inte hela. Men på så sätt är det ju smickrande att de tycker om vad man gör. Att det är så bra för de som tycker att de som har som idoler. Sen är det en annan grej också. I vårat fall så liksom vi kommer från mer eller mindre skolmiljö. Och sen direkt in i det här jobbet. Jag tror att de flesta gör det i alla fall. Och i och med det, och det är nästan 10 år sedan. Så i och med det så har man, skulle man nästan ställa frågan hur känns det att inte vara det? Eftersom vi nästan har varit det hela tiden och då lever man med det, va? Så att det känns väldigt normalt. Ja. Fast en ansvarsfyllt naturligtvis att veta att det är så många människor som tycker om det man gör. Om man nu ska använda ordet idol då, för att egentligen på något sätt ganska främmande tycker jag. Just som att man upplever sig inte alls som idol på något sätt. Reflekterar inte över ordet idol ens en gång. Har det hjälpt dig i din karriär att vara idol? Ja, i och med att jag har ju den fördelen att vara professionell, som man kan säga. Jag har ju min inkomst från bordtennisen och det hjälper väl alltid att det skrivs om en och att man fungerar i tv. Man säljer sina racketar och ungdomarna, när det går bra för mig, de tycker om mitt spel och de försöker köpa mina racketar. Klart det hjälper mig. Lasse Berghagen, hur känns det att vara idol? Ja, hur känns det att vara idol? Att vara idol är väl inte så svårt egentligen. Det är att fungera med ett jobb utåt. Det är väl svårare att vara människa, tror jag. Och samtidigt ha den etiketten att man kanske är idol. Vad jag hoppas det är att de som kanske har mig som idol inte har fått för sig att jag är på något speciellt sätt eller annorlunda sätt än jag är, utan att jag har fått utåt visa de sidor av mig som är de riktiga. Att de har fått en idol som är en människa. Det finns många som har skrivit till oss att du är deras idol. Hur känns det att vara idol? Ja, det beror ju som sagt på vad du lägger in för innebörd i ordet idol. Men om du med det menar att det finns folk som tycker om det jag gör och som uppskattar det jag gör, så klart att det känns väldigt stimulerande och man känner sig inspirerad av att fortsätta med det man håller på med. Du känner inte att du har ett stort ansvar? Jo, naturligtvis så känns det att man har ett ansvar. Det får man ta hänsyn till. Men om du menar det här med också det här kändiskapet, så det har ju att göra med att det ingår i det här jobbet helt enkelt att synas. Va? Och att om det nu gäller ett skivomslag eller om det gäller på tv eller vad det nu kan vara. Men annars jag uppfattar det här jobbet som vilket jobb som helst annars. Om man försöker sätta sig in i att man är så kallad idol, så är det framförallt ansvarsfullt, tycker jag. Jag tänker på det ibland, så att det är trots allt en massa folk som verkligen kollar in en sådär och tänker väldigt mycket på vad man gör, hur man gör saker och så vidare, så att man är väldigt påpassad och då är det ansvarsfullt, speciellt som det är mest yngre människor i mitt fall. Jag har fått ett brev av en tjej som skriver så här: jag tycker Björn Skifs är underbar. Jag har broderat Björn Skifs på en jumper, Björn Skifs på en bakficka, köpt en ring som det står Björn på, gjort ett halsband som jag bränt in Björn Skifs på och så vidare. Fattar ni hur mycket jag gillar honom? Hur känns det? Det tar sig väl olika uttryck ibland, antar jag. Jag vet inte. Så länge inte någon gör en massa profit på att jag är någon slags idol. Att de tycker upp att det görs en massa märken, tröjor och tvålar och allt vad det är som är mitt. På grund av min tillfälliga position som idol. Så tycker jag liksom att om de gör det själva eller om de känner för att de vill ha det, så då tycker jag det är okej.